Vi äter allt mer importerat kött från djur som har massmedicinerats med antibiotika, många gånger utan att vi ens känner till det. Det här visar SVTs granskning. För samtidigt som importen av danskt fläsk minskar så ökar importen stort från länder som Tyskland som använder ännu mer antibiotika på sina djur. Jag försöker kolla så att det kommer från Sverige. Det måste komma från Sverige. I Sverige får köttdjuren extremt lite antibiotika, 12,6 mg per kilo djur. I Danmark har man mycket mer, 44,9 mg, men även det är lågt. I Polen, som vi köper allt mer kött ifrån, är siffran 151. Och Tyskland, som blivit största importland för fläsk, har 179. Fyra gånger mer än de danska grisar många bojkottar. Nej, inte dansk. Det är inte dansk griskött i alla fall. Men på restauranger och i färdigrätter och chark, där gömmer sig köttet vi inte väljer, men äter allt mer av. Sedan 2007 har importen av danskt fläsk minskat med 25%. Men istället ökar importen från länder med mycket mer antibiotika med hela 86%. Det handlar om kött från till exempel Polen och allra mest Tyskland. Ju mer man köper kött från länder där man använder mycket antibiotika, ju mer påskyndar man resistensutvecklingen som på sikt kan drabba dig själv. Problemen med antibiotika till djur uppstår egentligen inte för den som äter köttet. Det är i hanteringen av levande djur som resistenta bakterier kan spridas, även till människor. Och i EU beräknas 26 000 personer dö varje år av resistenta bakterier. Och i länder med hög antibiotikaanvändning gruppbehandlas många friska djur förebyggande. En metod som till exempel ICA säger att man inte vill stå för. Precis, ja, och det tycker vi inte. Det är inte det vi skulle säga står för och vi värna. Om du går på restaurang och käkar lunch? Nej, det är inte alltid jag frågar. Nej. Jag tror nästan aldrig jag gör det. Martin och Servera säljer mat till 10 000 svenska restauranger. Det är skolkök, kaféer, hotell och finkrogar. Barnen på skolan, får de tysk kött eller svenskt? De kan säkert få båda delarna. Det köttet ni köper till exempel från Italien eller Tyskland eller Polen, är det djur som har gruppbehandlats med antibiotika? Det finns säkert i vårt sortiment den typen av produkter. ICA skinka, ICA bacon. Mm. Var kommer det där köttet ifrån? Detta är europeisk råvara i våra basic produkter. Vad betyder det? Jag skulle säga att den här är sannolikt från Tyskland. Tycker du att de här gårdarna har uppfyllt dina idéer om vad som är en vettig antibiotikahantering? Jag skulle önska att de här hade gått ännu längre. Jag hade önskat att vi hade klarat av detta i Sverige också. Är det vettigt att gruppbehandla djur? Nej, det är det sällan. Med bredspektriga tetracycliner? Så är det sällan. Men har de här grisarna utsatts för det? De här har sannolikt utsatts för det. Och vad tänker du att importen ökar 86% från länder som ligger värre till än Danmark? Ja, det tycker jag är förfärligt. Förfärligt. Jag tycker det är helt fel väg. Vi vill liksom inte hamna i en post-antibiotika-era. Det kommer att vara förödande. Hur ska jag då veta att den tyska grisen får i sig 15 gånger mer antibiotika än den svenska? Man måste som konsument, både när du går och handlar i butiken och när du går på restaurangen, faktiskt vara ganska påläst. Har du köpt något kött idag? Ja. Ja. Var kommer den ifrån? Sverige. Ja, vad säger jag? Hoppas jag. Jag är bort med. Ursprungsland Europa, står det. Nej. Det kan vara Sverige. Brödernas gästabud. Ja, men det låter ju väldigt Sverige. Ja. Men det betyder att EUs lägsta nivå är okej för dig? Så är det när det gäller charkråvara. Jakten på varg stoppas tillfälligt i fyra län. Det handlar